Du har aldrig brukat den substansen på dig, Kiana. Nej. Så du inte ens tagit i pren. Nej, eller... nej, för fan. Jag är sån här vegan. Nice. Okej. Okay. Det där var nog dödsklockrena svar jag fått i mitt liv. Ja. Oh. Men det hände en incident, men som tur väl var så... Vem? Ja du, det är en jävligt bra fråga faktiskt. Jag minns nog inte, nej. Vem? Är det prio 1? Ja. Vi voltar med bilen. Den är solgård. Jag söker Frank Larsson. Har ni sett Frank Larsson? Prova donkan. Prova donkan. Nej, jag söker min son. Han har försvunnit. Hittat inte honom. Jag är orolig för honom. Jag vill göra en efterlysning. Frank Larsson, han som har en frisyr som en 50-årig morsa som kör en sån här Range Rover. Ja, han är blond, han och skinnväst och grejer. Skulle vi följa honom? Frank, han sitter väl förmodligen inne. Du får väl gå till polisstationen. Sitter han i fängelse? Ja, förmodligen. Åh, hur ger mig? Ja, jag kommer omedelbart. Tack. Ja, hej. Jävla idiot. Ser du här, eller? Jag kan inte, Kristoffer, jag kommer aldrig kunna gå i mitt rum! Men jag ska kolla hur många djur det är här! Det är en livåljävel där borta! Det är en jävla apa här också! En apa? Ja, kolla är de i vatten, eller va? Nej, men vad gör du? Det vi skjuter djur och ingen fara! Förvarna innan, gärna. Tack. Matt Andersson. Ja, hej, det här är Lena från Electrolux. Jag jobbar. Och tjena Lena, det var inte igår. Nej. Hör du med barnen? Ursäkta? Ja, hör du med barnen? Ja, jo, det är bra med mina barn faktiskt. De är faktiskt hemma och dammsugar just nu i vårt stora hus. Ja, hur går det för Elias med fotbollen? Ja, jo, det går faktiskt jättefint. Jag har faktiskt ett litet... Spelar han fortfarande i Hammarby? Nej, han spelar inte i Hammarby längre faktiskt. Nu är det gick han över till Kalmar? Nej, det gjorde han inte heller. Anledningen till att jag ringer dig då, Mats, det är ju då för att... Aha, Filip, du går inte bra i skolan för... Dra åt helvete! Lägg dig ner, Håkan! Jo! Lägg dig ner! Det kommer bara i ord en liten dörd. Vad ska vi göra det? Håkan, jag tror det är bäst att... Herre. Vad ska vi göra nu? Ett, två år! Gud, jävlar! Då i helvete, vad hårt du sa! Vänta, ett ryck till, är du beredd? Nej men sluta! Ja men jag, vad kunde på mig en 6-10 år från! Gud! Nej, det går inte av alltså, det går inte. Varför har du så jävla hårda tänder? Den sitter snett nu ju! Ja, vänta. Jag känner mig tunga, sitter ju snett. Ja, jag hamnar in den igen. Nej! Där, vänta, en gång till. Oh my god. Vad är det du ska göra här? Vad har du gjort nu? Vad är det där? Nej, hallå, kör! Holy morgans, alltså. Oh my god. Var har du fucking tappat det? Vi sprängde en bensinmack. Vet, Frank? Ja, du vet. Jag känner lite samma. I don't broke you with hookers, ja. Stämmer. Vet länge sen jag. Okej. Satt i halsen. Jag lackar, vi ses i torget, ja. Jo. Okej, jag lackar.